Inslaget presenteras av Aros Måleri och Kids Brand Store. Robin Andersson, det är bara några dagar kvar till seriepremiären mot IFK Vänersborg. Hur känns det så här inför din första säsong i Grönvitt? Det ska bli jättespännande. Vi har ju stängt försäsongen nu på riktigt nu med alla cuper och träningsmatcher, så det ska bli skönt att komma igång med lite sen. Hur skulle du sammanfatta den här första säsongen? Började ju i april, maj. Väldigt tuff period. Många mil, många timmar i gymmet. Och sen ny grupp och sen har vi ändå bärit frukt liksom. Och det har känts bra. Vi har fått lite resultat med oss. Fick lite självförtroende av att vinna svenska cupen. Så vi har mycket energi i gruppen och det känns väldigt bra. Jag är nöjd med personen som har gjort. Motståndet på tisdag, IFK Vänersborg. Hur bra koll har du på dem? Faktiskt ganska dålig. Jag har inte sett någon match som har spelat nu på försäsongen. Men de gjorde en bra World Cup här, tog sig vidare från gruppspelet. Men mer vet jag faktiskt inte. Pratar man om IFK Vänersborg så pratar man ofta skytte och explosivitet. Är det någonting som ni behöver se upp med, tror du? Ja, men så är det. De har ju bra skytte, så det gäller absolut att vara med på det. Speciellt hörnor och fasta situationer. Och för egen del, hur känns det att dra igång säsongen? Nej, jättekul. Jag är supertaggad och hoppas på mycket folk på tisdag och att man verkligen kommer in bra i serien. Känns laget laddade? Ja. Tack så mycket. Tack.